Kommer en liten film. Det som hände för ungefär en månad sedan var att jag fick ett utbrott av cyano och doserade Red Slime Remover. Det som hände vid den här gången, det var att fosfatet drog iväg kraftigt. Det dubblades, det gick från ungefär 30 fosfor till nu ligger det runt 60 fosfor. Och det jag ser nu också här efter en månad, det är att började komma igen. Framförallt på den här sidan där jag har lite solljus på, och exakt den här lilla ytan här. Här börjar cyanon. Man ser även att det är nere i sanden här. Eller grusen snarare. Det jag noterat också, det är att efter den här gången då, vid doseringen av Red Slime Remover, så verkar det som att min pytoplankton inte har samma inverkan. Tidigare har jag inte behövt göra rent mina filter här i mina filtersockor, för det har troligen pytoplankton eller solplankton som i sin tur tagit hand om. Men nu verkar det som att den funktionen har försvunnit helt och hållet. Lite mysko skulle jag säga. Det skulle i så fall betyda att den här dosen av Red Slime Remover har i princip mjukat ut stora delar av min biologiska nedbrytning. Vad som är intressant tycker jag också är att jag får ingen cyano i min refugium. Och här finns det ju någon form av sediment på botten som lever. Det är lite konstigt. Dock är det ju någonting som växer här. Se att det är ju någon form av... Det är någonting här i alla fall. Se på bubblorna. Det som fortfarande är att jag har absolut ingen ditljus eller någonting nästan i skummardelen här. Det är ju någonting, och det är ganska länge sedan jag gjorde rent här. Och det har pytoplankton har faktiskt bidragit till att göra soprent i de här ytorna. Och då även filtersockorna som jag inte behövt byta. Annars har jag haft ett intervall på kanske ungefär en halv gång i veckan har jag behövt göra rent. Efter jag började dosera pytoplankton när det kom igång ordentligt så är jag nere på varannan vecka. Så det är en stor skillnad i mycket skräp som samlas. Jag märkte även i sanden att det har försvunnit väldigt mycket skräp i sanden på grund av pytoplankton. Här leder jag till. Men som sagt, nu kommer cyanon tillbaka och denna gång kommer jag inte köra Red Slime Remover. Vet inte om det här är cyanon som kommer här med lite bubblor. Men det är i alla fall... Ja. Snart kommer det vara troligen täckt hela sandtäckt av cyano här. Det är nog bara en vecka bort. Men den här gången tror jag faktiskt att jag ska bara avvakta och vänta. Se vad som händer.